Hejsan, jag heter Clara Henry och jag är författare, programledare och skådis. Och jag har en skrivutmaning till dig. Du kanske vet att det finns många olika sätt att skriva på och olika skrivsätt passar för olika sammanhang. När du till exempel skriver med dina kompisar kanske du använder förkortningar, slang och talspråk. Alltså att du skriver mer så som vi pratar. Och motsatsen till talspråk är formellt språk, skulle man kunna säga. I formellt skriftspråk finns en hel del regler att tänka på som är viktiga för sammanhanget. Ett exempel på tillfälle då det är bra att skriva formellt är när du söker jobb. Då ska du i skrift presentera dig och göra ett gott intryck för någon som ska avgöra om du passar för det jobb som du söker. Skriver du då formellt och genomtänkt så visar du att du är noggrann och att du har ansträngt dig i din jobbansökan. Är språket däremot inte välskrivet så kan det ge ett intryck av att du inte bryr dig så mycket om hur det uppfattas eller att du är en slarvig person. Så därför vill jag utmana dig att skriva en jobbansökan. Jag har ju jobbat mycket med TV så jag tänkte att du kan låtsas att du ska söka jobb på en TV-produktion. Mitt roligaste TV-jobb var när jag programledde Melodifestivalen. Det var en massa publik och jag fick göra mellanakter och dansa och sjunga. Och så fick jag jättebra erfarenhet av att lära mig manus och att programleda såklart. Tänk dig därför att du ska söka jobb på Melodifestivalen. Du kan söka som programledare om du gillar att stå framför kameran och är bra på att lära dig text utantill. Lite så som jag gör just nu. Men du kan också söka jobbet som kameraman om du gillar fotofilm. Eller som ljustekniker som liksom sätter upp lamporna. Som producent om du gillar att sätta ihop många delar till en grym helhet. Som studiovärd eller värdinna om du vill servera fika och välkomna människor till studion. Eller manusförfattare, sminkös, stylist, koreograf. Du bestämmer helt själv. Diskutera sen med dina klasskompisar eller din lärare eller någon annan om vad du tror är viktiga egenskaper för det jobb som du tänker söka. Och när du väl skriver ansökan, kom ihåg att ge ett positivt intryck av dig själv och att skriva varierat och korrekt. Innan du börjar kan du också titta på avsnitt 3 av skrivutmaningen som handlar just om att skriva jobbansökan. Lycka till!